ska jag visa en metod som jag kallar för hälften dubbelt. Och jag ska visa den med ett väldigt lätt exempel till att börja med. Och sen ska vi göra några exempel som blir lite svårare. Om jag skriver så här. 6 gånger 2. Det vet vi att det är 12. Om jag dubblar den ena faktorn, den här till exempel, och halverar den andra, så ska vi se vad det blir då. Jag dubblar den ena, dubblar den, så det blir 12, halverar den andra faktorn, 1, så blir det också 12. Och den här principen gäller alltid med multiplikation, att man dubblar man den ena faktorn och halverar den andra, så kommer man få precis samma produkt, alltså samma svar. Det här kan man dra nytta av i huvudräkning. Vi ska ta några exempel för att visa det. Nu tar jag lite svårare uppgifter än så här. Vi börjar ändå med en inte jättesvår. 3 gånger 14. Den tror jag att de flesta skulle efter en liten stund kunna räkna i huvudet. Men det finns ett väldigt snabbt sätt att göra det. Om vi vet det här med att vi kan dubbla den ena, halvera den andra. Och har vi en stor faktor, som här, 14 som är det största, då skulle vi kunna halvera den. Vi halverar den till 7. Då behöver vi dubbla den första faktorn så att det fortfarande är samma sak. Alltså, vi dubblar den faktorn, halverar den. Och som vi såg innan så skulle det alltså bli samma svar. 6 gånger 7, det vet vi, är 42. Alltså 3 gånger 14 är 42. Vi tittar på ett till exempel. 4 gånger 18. Vi gör likadant. Vi halverar den största faktorn. Så den blir 9. Och så dubblar vi den minsta faktorn. Så den blir 8. Och 8 gånger 9. Det vet vi också. Så det är vanliga multiplikationstabellen. Blir 72. Då betyder det att 4 gånger 18 är också 72. Vi tar ett tredje och sista exempel också. Och då krånglar vi till det lite grann, lite mer än innan, och tar ett decimaltal också. 4,5 gånger 12. När vi har ett med decimaltal att göra, den ena är en decimal, och där vi kan få den till ett heltal, när vi ser om vi dubblar den, så blir det också lättare. Och vi dubblar 4,5 till 9. Och så halverar vi då 12, så det blir 6. Då har vi fått en mycket, mycket lättare multiplikation. 9 gånger 6, det vet vi om vi kan vår multiplikationstabell, blir 54. Och då borde alltså 4,5 gånger 12 också bli 54.